Yo gang, impossible quiz. Den här trick. Den här gången har vi en ny challenge med att jag ska spela. Jag kommer ihåg kind of possibly. Okej, okay, start. Jag snurrar mitt försvarsglas. How many holes in a polo? B4. Can a bird catch box? Nobody can. Answer this question backwards. Okay. Okay. Click the answer. Och sen så gör man ju en sån här, om man är en gamer. Ser man en mus? Jag minns... Shallots, an elephant. Ja, shallots är typ såhär små onions, tror jag. That one. Eller såhär... That one. Shallots är onionbitar, så det makes sense att det är skurrut, säger vi. En. Click the smallest. Mm-hmm. Bang. Okej, den här igen. find out yourself genom att trycka på subscribe-knappen och sen trycka på... The bell. Makes sense. Och sen, blip, blop, sen, sen blop, kan jag svara... Vänta. Tryck samtidigt som jag gör nu på The bell. Blip, blop, blup, blanga, olanga, woof. Wow! Hör ni det där? Det var episkt. What can you put in a bucket to make it lighter? Torch. Det är som game theory, han säger såhär. Oh, comment this down below in 10 seconds or I will kill you or something. H. Han säger ju typ det. 17. 17. Stop hammer time. Ska man... Nej, just det. Hammer time. Blue, orange, green, yellow. Yes. Vad betyder det här? Watch carefully, det är den där. Plus one skip. Jag tror, ja. Brand, click the vine lives. Shoe polish, R-spacey, 28. Ingen väljer största talet i, det är det som är skönt. Att 28, ingen väljer 28 för man tror att det är 26 eller så. Mm. Men man går väl, oavsett vad man väljer så går man väl till den frågan som man gjorde. Jag tror det var så, ja. What flavor is cardboard? Egg mayonnaise. Makes sense. Orkar inte mysa, så han, man gör sådär. Han har beef med egg mayonnaise. Woof. Woof. Visst är det bra ljud också? Ja, ni hör inte det, men det var väldigt fint ljud. Wow. Jag typ recreatade det ganska bra. What are the main ingredients of shampoo? Baby cham and human faces. Jesus, med fly. How many letters in his hand? 7. Elephants don't like mice. Okej, okay. Låt dem gå förbi. Gillar att de bor i ett musål. If you press this button. Gör ni någon den biter man med att... Alternatively, click this one. A walk. Can you get this question wrong? No. Merrose hade något in, Merrose. Är inte det till början av Cylindrical versen. Adventures. Det kallas inte versen. Till början av vad? Andra versen av låten. Det är så fungerar. Ja. Hint, det är svårt. Jag ska ju hinten är exakt hint. Tom Cruise. Och det här, här. Ingen som blir kör med. Och den här är faktiskt glömt. Den? Yes. Yes. Oh my god, fuck. You kill Sonic, you bastard. Sonic, go. Snake! Splat me do. Vi var väldigt dåliga på det nu när jag tänker efter det dåtiden. Remember, blue, red, blue, yellow. Okej, okay, det kommer inte ihåg. Vänta, okej. Okej, ja. Oh wow, spamming. Kan man förlora den där? Nej. Carrot. Carrot. Yeah, man kommer ihåg. Marmite. But termite not. Shanghai. No. A game console. Nej, a game console. Hope you remembered. Du är bra eller? Nej, jag tog för avsnittet. Eller hur allihopa? Nice. Blue. Red. Blue. Yeah, man kan bara cheata systemet. Nice. Look, Count Dracula. One. Yes. On the subject of Dracula, what is his favorite food? Shepherd's Pie. Just det, Charles Lasher. Kommer ni ihåg den här internet-memen eller? Yeah, I'm a friend of Malaysia! Rattlefuck! Shoop da woop. Fuck, du dog. Det var inte tillräckligt snabbt. Var det slutet? Nej. Nej. Fyra minuter. Ni vill se om när jag gör hela, eller hur, viewers? Leo, kom på någon funny commentary. Yes, alltså såhär... Har ni någonsin undrat varför liksom man dricker komjölk egentligen liksom? Korn, har du någonsin frågat korn om det är okej liksom? Varför dricker man inte manligt har komjölk? Har du någonsin tänkt på att när man äter ägg så äter man literally fucking... Ja, exakt. Fucking hönsmens. Ja, alla vet ju det typ. För alla är så hashtag woke.
Man. Fatang. Fatang. Torch. Horsey. Mm. Har du någonsin tänkt på att varför typ varendaste bokstav i engelska alfabetet är stumt någon gång? Någonsin. Varför är det? Why is this? Kan man inte nerfa det? Det är egentligen ett sätt att mäta hur gammalt ett språk är egentligen. Att man ser hur många exceptions det finns. Liksom. Eller hur? Det är som oregelbundna verb. Liksom. Om det finns fler oregelbundna verb så är det större chans att det är gammalt språk. How to be a language expert from a person that doesn't know anything about language on a professional level. Oh. What? Du förlorar ett liv, nice. Woof. Vänta, woof. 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 What are the ingredients? Then. Vad betyder baby sham and human faces? Jag tror att det är så man stavar på vissa dialekter. Fysis. Ja. Ja, vad fan. Det får inte... Det måste ta... I så fall har mitt skämt varit half-baked och dåligt hela tiden. Ja, precis som den här kanalen. Ja, jag vet. Men, ja. Alltså, jag hoppas ni alla har haft en bra dag eftersom... Ni tyckte på att subscriba och klicka på bellen. Det betyder ju att ni har haft en bra dag. För det garanterar att ni mår bra i minst 3 dagar. Annars kommer er mamma dö i en bilolycka imorgon. Jag menar igår. Vi kommer börja i familjen om ni inte klickar på like. Nej. Den. Ja. Yeah. Oh my god, fucking kill Sonic U. Varför är det ens 2 ögon som kollar på den? Är det representation av oss som sitter framför det här? Molen. Mm. Splap me do. Get the fuck blue, red, blue, yellow. Yep. Fight time. Let's go, fight time. Hoppas ni enjoyar att se typ samma sak 37 gånger, viewers. Mm. Gillar att det där gången har lives är grå. Det är som en fan stylish. Games console. Det är en klart man inte kör. Det är ganska weird. Eller det är mix som så kanske. Blue. Nu ska jag inte fiska. Nej. Blue. Red. Det är också att jag så kan... Jag vet inte om jag har andra movements. Jag vet inte om jag har andra movements. Yay! One! Haha, he counts Dracula. On the subject Dracula, what is his favorite food? Åh! Oh, man räknar hur många Dracula's det är. Jag har aldrig förstått det. Shepherd's pie. Okej, nu är vi tillbaka här. Okej, jag tror jag var allt förutom shepherd's pie, så... Yeah. Men det var den här videon på. Ja, oh, just det. I'm a fine Malaysia. Så, shoot the roof. Shoot the roof, bro. Bro, do you even? Be honest, no. Did you manage to do the last question on your first go? No. Ja, just det här är en emote typ. This. Det var typ smiley face. Nej, okej. Okej. Okay. It's simple, click the... Moth. Moss. Moss. For dead. Yeah, let's go, viewers! What are chicken McNuggets made of? Test, let's wipe it. Yes. Jag kommer in i den här kommentaren som var fan att ni föredrar PSP över DS. Så DS är bättre än PSP. Nej, okej. PS är lika med DS. Men okej, nu är det slut för idag. Nu är det slut för idag, fellow viewers. Welcome to your... Stå upp och klappa för planen kommer landa snart, allihopa. Welcome to your nightmare. Okej, kolla, vill ni se en nightmare? Nightmare. Man kan inte spamma det. Wow, got him. Det är buffered. Det suger. Buffering. Vänta, kolla. What? Du kommer fucking... skrämma iväg alla fickorna. Med det fyrt. Nej, vänta. Nej, visa dig. Visa dig. Där. Det här är the end, viewers. Det här är the end picture. You made it to the... Yeah. Congratulations, you made it to the end of the video. Michelle. Skriva ganska epic art. Obama. Det var en part. Ja, liksom. Lägg upp video på det här. Vänta. Yes, we live in the peace. Ja. Det här var en card, viewers. Like the video, or you die. Man har typ 3 sekunder av det här. God natt, allihopa. Like the video, or you die.